Ходьте в Фермшину. Малый Рада Хона. Трон Сверия. Вилкомнави. Эрик Скуган. Och han möter från Blåhörna, från Norge, Sean Liverer. Vi är klart för första ronden. Final 75 kilo, klassiskt spännande. Thank you.
Sekunden har lämnat ringen. Ridi Champion Distance. Det ska avgöras final. Fjärde och sista ronden. Junior-mästare i mellanvikt, Erik Skoglund, Sverige!